Hej, mitt namn är Lin och det här är min bror Jakob och vi jobbar på Fjärde Gin. Idag tänkte vi kika på två av våra favoritdrinkar, gin och tonic och dry martini. Ja, då ska vi göra en gin och tonic då. En väldigt enkel och klassisk drink man kan göra med oändliga kombinationer med både tonics och andra smaksättningar. Här idag har vi med oss en liten skiva apelsin och även den aromatiska vildvuxna växten Porsche. Som även är en ingrediens i vår rare här då. Och det jag börjar med då egentligen är att hälla upp ginen. 5 centiliter. Sedan har vi då toniken. Och då har vi valt att göra med Urban Pears Classic Tonic. Den är ganska neutral, har lite apelsintoner i sig också. Som knyter sig väl till apelsinen här då, som vi ska tillsätta sen. Och då brukar jag faktiskt gå lite på känsla här, men man brukar väl säga att ja, nästan en sån här ska i, om inte hela då, beroende på hur stark man vill ha sin GT då egentligen. En sån här tillsätter vi för doft och smak. Sedan garnera med lite Porsche. Jag tänkte göra en dry martini och jag har valt att göra en dry martini med en twist. Det finns ju lite olika, men min favorit är när man har lite citronzest i. Så då kommer jag att börja med att lägga i lite is här i så att det blir riktigt kylt. Så då är i en dry martini med en twist är det 1 centiliter ljus vermouth. Och sen har jag i 5 centiliter gin. Och så rör jag om här så att det blir riktigt, det går ihop ordentligt. Sådär, där har vi en dry martini med en twist.